välkomna tillbaka till Girl Power. Vad kul att ha er här och vad kul att ni har valt att titta in på min video. Det är som sagt tjejsnacksvecka den här veckan. Och då har vi alla valt att tolka tjejsnack precis hur vi vill och göra en video utav det. Jag är jättenervös inför den här videon. Dels för att inte så många vet om det här. Och dels för att, ja, alltså vissa tolkar det här ämnet på olika sätt. Vissa kanske inte tycker att min situation är så allvarlig jämfört med någon annans. Men ja, jag tycker ändå att det är viktigt att prata om sånt här. Och jag tror att det är många tjejer där ute som faktiskt behöver prata om sånt här. Och ifall min video kan få dem att prata om detta och det som hänt dem, så känner jag att jag har gjort något bra. Så vi kör igång. Som ni förmodligen ser från titeln så har jag blivit våldtagen. Det här hände mitt första år som student här i Glasgow i Skottland. Och jag tror att det var första halvåret till och med. Och jag tänkte berätta lite om vad som hände. Och hur det gick till och hur jag gick tillväga med allting och hur jag mår idag och så vidare. Jag fick jobb på en väldigt populär nattklubb där jag gjorde gästlistan, stod och tog hand om den. Jag jobbade faktiskt bara 2 skift. Men ja, jag jobbade ju ändå där. Så då stod jag bara vid dörren och tickade av folk som stod på gästlistan, inget speciellt. Och jag gjorde detta med min dåvarande bästa kompis och några andra som vi lärde känna, men alla som jobbade där tror jag var studenter. Så jag vet inte om det här hände mitt första skift eller andra. Det måste ha varit mitt andra skift. Så mitt andra skift så jobbade vi och vi slutade 3 tror jag på kvällen. Och vi jobbade ju alltså på nattklubben, det var inte så att vi fick festa samtidigt som vi jobbade någonting. Så när vi var klara med vårt skift så tänkte vi att vi också ville festa, för vi hade ju sett alla andra ha så kul. Och då vill vi fortsätta festa, eller i alla fall få lite fest in på vår helg. Så då beslöt vi oss för att gå hem till en av kollegorna och ha efterfest. Och jag tror att vi var typ 10 pers som åkte dit. Det var jag och min bästis, eller jag minns inte ens alls, jag ska inte ens försöka minnas. Men vi var runt 10 pers och en av dem var en kille som jag dejtade. Och alla var studenter förutom han som jag dejtade, för han drev lite nattklubbar här i Glasgow och han var äldre än oss. Men ja, no big, men han följde med för att jag dejtade honom för att han jobbade med alla oss. Så vi hade en jätterolig efterfest, minns jag. Vi åkte hem till någon så här studentboende och vi gjorde massa roliga drinkar och spelade spel och bara hade kul och dansade och skrattade och bla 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 bla. Sen valde jag och den här killen jag dejtade att gå och sova, för att vi var väl väldigt fulla och ja, vi skulle väl bara gå och däcka egentligen. Så då fick vi sova i någon av de här studenternas rum av någon anledning, vilket jag inte förstår, för att de ville väl också sova. Men i alla fall, vi fick sova i en av deras rum. Min bästis gick och sov i ett annat rum med en annan kille. Och ja, you know how it goes. Så vi däckade och det var det sista jag mindes innan jag nästa morgon vaknar. Första gången jag vaknar så är det för att killen jag dejtar säger att han ska gå till jobbet. Och jag tror att det var jättetidigt, typ 6 på morgonen, när vi kanske hade lagt oss 5. Så jag hade ju inga planer på att gå upp, så han gick och jag bara hej då, vi ses sen, puss puss. Så han gick och sen så somnade jag. Sen vaknade jag några timmar senare, jag tror att det var typ 8 på morgonen eller 9 på morgonen. Och då vaknade jag av att, alltså det var väldigt, jag minns att det var väldigt dimmigt för mina ögon. Och jag såg inte liksom allting tydligt, men jag vaknar av att en av mina kollegor ja, har sex med mig. Och jag minns att först var det jättedimmigt som jag sa och jag kunde inte se personen, så jag frågade om det var killen som jag dejtade. Jag sa namnet. Vi ser att han, killen jag dejtade, heter Emil. Så jag vaknade och jag bara Emil.
Och han sa, nej det är inte Emil. Och sen liksom klarnar min syn till och så ser jag att det är en av mina kollegor. Och jag minns, alltså jag kände mig typ förlamad. För jag minns att jag tryck bort honom, men jag gjorde det alltså sjukt sakta, som att jag inte kunde röra mig snabbare. Och jag minns att det kändes som att jag tryck ihop mina ben, alltså skitsakta, det tog skitlång tid. Sen så tog jag mina fötter liksom mot den här killens bröst och bara tryck bort honom, det är också skitsakta. Och det första jag säger är, vart är min kompis? Och då säger den här killen, hon är i andra rummet med min kompis, låt henne vara, hon vill inte att de stör. Eller hon vill inte att du ska störa dem. Och jag bara, vad fan vet du om vad min kompis vill? Och jag bara, och vem fan är du? Alltså jag hade inte förstått än vad som hade hänt. Allt jag vet är att jag vaknar av att en kille har sex med mig. Och jag har ingen aning om hur det har blivit så. Så det nästa jag gör som jag minns är att jag tar på mig alla mina kläder. Tar alla mina saker och sen ska jag precis gå för att leta efter min bästis. Och då ställer sig den här killen för dörren för att jag inte ska få komma ut. Och han bara, stör inte din bästis, hon har kul, hon vill inte att du ska störa henne. Och igen, jag bara, ursäkta? Jag bara, vad tror du att du känner min bästis och vad hon vill? Så jag säger åt honom, jag ska gå. Igen, han upprepar samma sak igen. Och då blir jag skitarg och säger, om du inte flyttar på dig, jag svär på alla jag känner att jag kommer spöa skiten ur dig så att du inte kan gå längre. Och jag vet inte hur lång han var. Jag tror att efter det han gjorde mot mig, att jag minns honom som kortare. För att jag liksom, jag ser honom som en liten patetisk man. Men jag tror att han kanske var lika lång som mig. Kanske till och med längre. Men jag minns att jag var så arg. Och alltså jag verkligen var spänd i blicken i honom när jag sa till honom att gå. Så han blev rädd och flyttade på sig och lät mig gå. Då kom jag ut i en studentkorridor med massa sovrum. Och jag är fortfarande lite halvfull eftersom att vi hade liksom efterfestat 3 timmar innan. Och jag har ingen aning om vart min bästis är. Så då går jag och liksom och knackar på alla dörrar. Och nu efterhand, ja det var nog lite taskigt. Men jag ville bara hitta min bästis och bara dra därifrån. Så jag går och bankar på alla dörrar. Och när jag väl är där ute. Gud, nej, jag trodde inte jag skulle gråta. När jag är i korridoren, då börjar jag gråta. Då inser jag vad som har hänt mig. Och jag skriker bara min bästis namn. Och hon kommer ut med den här killen och frågar vad som har hänt. För hon ser ju bara mig stå där och bara vrålböla. Och jag skriker bara rakt ut, bara, han har våldtagit mig och jag vill åka hem. Så det vi gör då är att vi ringer en taxi, sen så åker vi hem. Och jag vet att jag gråter nu och det kommer låta sjukt att jag kommer säga att jag inte är traumatiserad av det här. Det var så konstigt att sätta sig tillbaka i hur det var, för det är inte som att jag pratar om det här ofta. Men ja, vi kommer hem och vi tillbringar hela dagen, jag och min bästis, i min säng och bara pratar om det. Sen minns jag att jag ringer den här killen jag dejtade, för han hade ju anställt alla oss. Och då är jag ganska arg på honom och jag säger, hur kunde du lämna mig? Och han bara, men jag skulle till jobbet. Och det visste de, vi sa ju hejdå. Och bla bla bla. Och han bara, har det hänt något? Och då berättar jag att den här killen har våldtagit mig. Och han, först så, det är nästan som att han inte tror på mig. Han bara, är du säker? Och jag bara, ja, jag vaknade av att han hade sex med mig. Och då blir han skitsur och typ bara lägger på. Och sen har han tydligen ringt till den här killen och hotat honom med livet, vad jag hörde. Eller han typ, han sa tydligen att han skulle skicka alla sina män eller killar efter honom och slå in hans tänder om han inte lämnar Glasgow. Och jag liksom, jag blev rädd. För att det här var ingenting jag ville vara involverad i, att det ska bli till något sånt. Så jag bara tog avstånd och det är också en anledning till att jag inte anmälde det. För att, jag vet inte, jag var bara rädd. Jag ville inte vara involverad i massa drama, så
att bli våldtagen var tillräckligt med drama för mig. Så jag vill inte liksom hålla på och hantera det här med att han skulle skicka massa män efter honom och bara slå sönder honom och bla bla bla. Så jag anmälde det aldrig till polisen. Sen så fick jag också ett samtal lite senare. Och då var det så ett gruppsamtal mellan mig, killen jag dejta och killen som våldtagit mig. Och nu efterhand så förstår jag att det var lite typ av ett, som ett test också av den här killen att dejta, för att verkligen se om jag talade sanning. För han trodde väl inte på mig. Så han ville se liksom hur jag och den här killen som våldtagit mig pratade med varann och bla bla bla. Och jag bara, det här är helt jävla sjukt. Det tyckte jag inte då. Då var jag mest bara skärrad och att jag skulle behöva prata liksom med min våldtäktsman bara så snart efter i telefon. Och i det här samtalet så frågade den här killen jag dejta våldtäktsmannen ifall den, han hade gjort det. Och det, han gick liksom emellan att säga bara nej, inget hände, hon ljuger, till att jag var jättefull. Alltså jag var jättefull och när han kom in i rummet så hade jag sagt, åh snälla kom ha sex med mig. Vilket jag obviously inte gjorde för jag var däckad. Och även om jag hade gjort det, jag var svinpackad och det hade ändå inte varit okej. Det var då också under det där samtalet alla de där hoten kom från killen jag dejta. Och det slutade bara med att jag la på. Och sen dess har jag bara lagt det bakom mig. Och ja, på ett sätt kan jag tycka att jag har tur. Att jag kan hantera såna här saker mentalt relativt bra. Jag känner mig själv inte traumatiserad. Det har inte påverkat mig speciellt, tror jag inte i alla fall. Det är ingenting som jag har märkt av. Och jag har inte märkt att det har påverkat någonting i min vardag. Och man har ju hört statistik om att många utav våldtäkter som sker, till exempel i Sverige, sker av folk som man känner eller folk i sin närhet. Och alltid när jag har hört det har jag liksom undrat bara, men hur kan det bli så liksom, folk i ens närhet? Jag har bara inte förstått det. Men nu efter det som hänt mig, min kollega liksom tog sig friheten att göra vad han ville med min kropp när jag låg däckad, så förstår jag. Och jag tycker det är viktigt att vi pratar om det här. Dels för att det kan hjälpa många unga, vare sig det är tjejer, killar eller icke-binära. Jag tror att det finns många som inte vågar prata om det. Och det finns allt för många våldtäkter som inte anmäls. Och som ni kan höra var min en av dem. Ju mer folk pratar om saker, desto mer uppmärksammat blir det. Desto mer åtgärder kan tas för att förhindra det. Och förhoppningsvis en dag kan det ingå liksom i skolplanen att vi faktiskt lär ut om våldtäkter mer. För jag minns när jag gick i skolan, man lärde sig ingenting om våldtäkt. Har du som mig blivit utsatt för någonting liknande, så kommer jag länka en länk här nere som går till Kvinnofridslinjens hemsida. Där de ger mycket bra tips om vad du kan göra ifall du blivit utsatt för något liknande. Jag hoppas verkligen att alla ni där ute tar hand om er. Och att om något sånt här skulle hända, att ni vågar liksom prata med någon om det. Ta det från mig som ångrar att jag inte anmälde det. För nu i efterhand vet jag inte om han har gjort något liknande mot någon annan. Det är mycket möjligt. Och jag ångrar innerligt att jag inte anmälde det. Det kan vara så lite som att bara prata med en kompis om det. En förälder, en sjuksköterska, någon inom vården, vem som helst som vågar prata om det. För att det är så otroligt viktigt att vi gör allt vi kan för att minska antalet våldtäkter som faktiskt sker idag. Glöm aldrig bort att ingen, och då menar jag ingen, har rätt att göra något med din kropp som du inte vill. Så låt någon aldrig ta ifrån dig den rätten och stå alltid på dig. Förlåt om den här videon var lite ostrukturerad. Det var faktiskt lite svårt att blanda ihop allt det här med känslor och minnen från nästan 5 år sedan. Och om ett ämne som jag inte pratar om så jättemycket. Och jag hoppas att
ändå att ni har lärt er eller tagit något ifrån den här videon. Ifall ni tyckte om den här videon så får ni gärna ge den en tumme upp. Och om ni inte har subscribat till vår kanal än, gör det gärna. Vi lägger upp en video varje dag i veckan. Så återigen, tack snälla för att ni kollade. Och så får ni ha en fortsatt trevlig helg. Puss!